Ghostman 113 på YouTube. Snyggt hår idag igen. Det är ju ingen idé att göra video när man har mössa, va? Det är ju fredag idag. Man ska ju köra en fredagssnackis. Jag kan säga så här, gott folk. Det kommer inte bli det, tyvärr. Dels för att jag har inte laddat kameran. Så ni får helt enkelt vänta tills imorgon, lördag. Då blir det ju del 2 utav min lilla adventskalender, eller vad man nu vill kalla det. Det blir nog bara jävligt mycket dataspel idag, faktiskt. Jag sitter här nu framför datorn med mina två skärmar och grejer. Så vi har även besök här. Det är därför det inte blir någon fredagssnackis. Say hello to my little friend. Ja, och sen ser ni hunden där ute i hallen. Så vad händer helgen? Inte så mycket, som sagt, jag har besök. Och ja. Nej, det blir väl en lugn helg. Jag försökte att laga fiddun för någon dag sedan. Den dog ju igen när jag körde och filmade. Jag vet inte om det är något jävla skit i förgasaren som har gör att den dör, eller vad det kan bero på. Men jag har varken ork eller tid att fixa det nu. Dels så har man ju barn och grejer, så det tar tid. Och sen har vi huset och det ska eldas och det ska skottas. Och här har vi sjukt mycket snö, precis som alla andra i Sverige säkert. Jag kan ta upp med sen förresten att ja, det är ju vissa som tror att mina tävlingar är fake. Alla har chans till att vinna. Och alla har lika villkor. Det är lika regler för alla. Och vinnaren dras slumpmässigt. Det är inget jävla fiffel och båg det här. Va? Det tjänar inte jag någonting på. Ja. Jag har fått mail ifrån folk. Eller jag ska vara ärlig och säga så här. Jag tror inte ens det är folk. Utan det är samma jävla person som skaffar nya YouTube-accounts och skit. För att de har inga videos själva. De har inga tidigare kommenterade videor. Eller de har liksom... Alltså det är helt nyöppnat konto. Så jag säger bara, den på den personen som gör så. Sitter och nöjer sig, eller roar sig med det, rättare sagt. Det gör mig faktiskt lite irriterad att människor ska hålla på och lägga sig i så. Då har de ett jävligt tråkigt liv. Och alla ni som har vunnit kan ju intyga att ni faktiskt har vunnit och att vi inte känner varandra sedan tidigare. Hur som helst, fredag. Jag tänker inte belasta mitt hjärta med aggro idag. Det ska vi göra sen i spelen. Eller hur? Ja. För vi ska spela! Spela! Vem? Somna 10. Jag kommer inte somna innan klockan 10. Jag kan dricka kaffe. Alltså. Ja. Nej. Nej, nej. Nu ska jag faktiskt ta och göra lite glögg. Snart julafton. Snart nyårsafton. Det är mycket skit med jul och nyår. Anyway. Vi tar det där. Jag ber 1000 gånger om ursäkt att det inte blir någon fredagssnackis. Men missa inte avsnitt 2 utav min julkalender, eller vad man nu vill kalla det. Ni kommer inte bli besvikna. Det kommer det kommer vara en hel del galna grejer i avsnitt 2. Så missa inte det. Och så säger vi peace on the street, son. Peace.